och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi hoppa in i Makeup Mecca. Och jag vill börja med att säga tack till Makeup Mecca, för de har faktiskt köpt sin plats i den här adventskalendersäsongen. Och jag är så taggad. För er som då inte har koll på det, så kan man i år som företag köpa sin plats, för att jag har minskat antalet kalendrar att öppna. Recensionen är precis densamma, det är samma förutsättning, jag vet inte vad som är i dem. Det finns liksom ingenting som kommer att skilja sig från de andra kalendrarna, förutom då att företaget i sig har köpt sin plats. Och jag är så taggad på att öppna Makeup Mecca. För det första så är det en av de billigaste adventskalendrarna på marknaden. Och utöver det så är den ofta fullspäckad med smink, vilket gör att det också blir en till unik grej, att den är både billig och den har smink i sig. Och idag så ska vi då öppna den här lilla musen. Jag älskar att den är grön. Till skillnad från en del kalendrar så är Makeup Mecca en do it yourself kalender. Det betyder alltså att i den här, jag har inte öppnat den än alls, jag ska visa er, i den här så kommer det små påsar. Och jag hade hoppats att de också skulle vara gröna, men den här mörkrosa var ju också gullig faktiskt. Det kommer då både påsar och nummer. Så antingen kan du be en vän, en partner, en förälder att packa ner den, eller så packar du ner den själv och hoppas att du har glömt bort i december. Jag vet inte hur ni jobbar, men jag har då minnen som en guldfisk, så kanske. Men hur som helst så kommer de så här. Och alla produkter kommer sen i små, spoiler, i små påsar som man då får packa i själva. Och du gör som du vill, det är ett sätt för dem att hålla ner kostnaden också, vilket jag båda respekterar och så. Så jag tycker det är nice. Nu hörni, så hoppar vi in och jag kommer bara ta en av påsarna, sen lägger jag påsen här framför mig och sen drar vi en av produkterna och vi pratar om det. Och ni kan också vinna en sån här kalender från Makeup Mecca som de har sponsrat med. Alla regler för att vinna adventskalendern står nere i beskrivningen, och det är samma regler som alla videor där jag tävlar ut en kalender. Och det gör mig mycket glad. Så okej hörni, jag hoppas att ni är taggade, för nu öppnar vi Makeup Meccas adventskalender 2024. Och om du inte prenumererar än, då gör du det nu. Jag öppnar massor av adventskalendrar, vi har roliga lives ihop hela hösten. Och jag hoppas bara att ni vill stanna och titta på skönhetscontent året runt. Men nu var det ett jäkla glappande gräs, nu kör vi. Jag börjar bara med att dra ut en. Okej, jag drog ut accessoarpåsen. Man brukar liksom ha de här lite kategoriserade. Jag spoilar lite för mig själv, men det är vad det är. Först och främst då så har vi fått en hårklämma. Det här är en stor sådan. Jättesöt rosa färg. Det brukar vara lite tema, och det ser jag ju på den här påsen att det också är. Jag älskar inte utfyllnadsprodukter, och det vet ni om, men om ni bara väntar lite i den här videon, för nu blir det lite, vad ska man säga, utfyllnade direkt, bara för att de ligger i samma påse. Men det är mycket fullstorlekar smink varje år, så att jag tror inte ni kommer bli besvikna, speciellt inte till det här sjukt billiga priset. Okej, hårklämma. Sen har vi, ja, lite tråkigt, men är det bara det, det är tre stycken små hårtofsar. Jag gillar att de verkligen har lagt ner tiden att färgkoordinera hela kalendern. Det blir liksom så här, om någon gillar rosa så kommer de ju älska den här kalendern. Tofsar. Vi har också, jag kan visa något roligt. Det här är en pensel. Och jag gillar verkligen Makeup Meccas penslar. De är väldigt, väldigt billiga och prisvärda, men de håller en väldigt hög kvalitet. Det här är en sån här stor fluffig pensel, ni vet, som man kan blända i sin lilla crease. Jag älskar att det är den mörkgröna, som jag antar att en del saker kommer vara, som matchar då själva påsen. Älskar hur mycket liksom omtanke det är när det är valt med färger och så. Så liten blendingbrush. Sen har vi en liten beauty blender. Och det här är ju också någonting som de brukar ha i sin kalender. Och tillsammans med den så kommer det också ett litet ägg. Och det här ägget då kan man ju använda för att skydda den, givetvis när man har den i necessären. Men man kan också ha den när den är blöt, så kan man göra så att den inte ruttnar. Förstår ni? Alltså det, om du lägger någonting blött och sen liksom, du vet, så glömmer tvätten i tvättmaskin liksom, så blir ju liksom tvätten sunkig till slut. Och samma sak gäller din svamp. Så när det är lite hål sådana här som kan ventilera, så är det nice om du slänger ner det i necessären och så. Och sen har vi ett litet sånt här hårband. Du vet, det här är ett 90-tals hårband hörni. Det här är bara liksom så här. Eller för oss som är födda på 90-talet, tidigt 2000-talare. Kolla, det är någon riktig, it's a vibe liksom. Det här har jag sett på TikTok att det trendar lite. Jag vet inte vad jag ska tycka om det ärligt talat, men jävligt gullig färg. Vi har en liten puderpuff. Puderpuffen är ju
En sån här triangel, ni vet, som jag älskar. En puder på fan jag varje gång jag sminkar mig, kan inte leva utan. Och den här är ju onekligen väldigt söt och rosa. Och sista grejen i accessoarpåsen är en liten necessär att ha alla dina små verktyg i. Väldigt, väldigt gullig, ingenting speciellt, men är väldigt söt, jag gillar färgen, helt klart. Så det är den första accessoarpåsen. Och vi ska se här om det blir lite mer spännande nu när vi kommer till sminket. Alltså, Makeup Becca har aldrig, vad ska man säga, gjort mig besviken när det kommer till kalendern. Så jag är inte orolig i år heller. Oj, jag vet inte vad jag ska ta först. Det verkar vara två påsar. Oh, det är så mycket saker här, okej. Lugn där, nej. Vi kommer att bli nöjda med den här, jag bara ser det framför mig. Första saken, första saken som jag ser i den här kalendern är ju någonting som inte jag älskar i en kalender, för att den enkla anledningen att det är ju lite svårt med färgerna. Men jag, är det någonting jag tycker är okej med typ bassmink, så är det väl kanske bronzer. Och det här är deras Oh My Bronzer. Och jag sliter absolut upp plasten, vare sig jag ska behålla den eller inte, för att jag vill ju se hur färgen ser ut. Det är ju väldigt avgörande när vi ska ha bronzer. För de har ju säkerligen bara, jag har inte hört något annat, bara en uppställning. Så det är lite synd om du har, syndare, det är lite synd om du har en mörkare hudton. Jävligt fin färg på mig, ska jag säga. Men jag är också pale as a white snow. White snow, det går bra nu med engelska, men du vet så. Ett spöke var det jag försökte säga. Krämbronzer i full storlek i den här fantastiskt gröna färgen på utsidan. I like it. Sen har vi, det var en bra fråga, Joyful Blush Stamp. Det här är alltså i färgen Fun. Det här är ett blush, men det är en stamp. Åh, hoppas att det är ett hjärta. Åh, snälla vad lätt det här är med naglar, hörrni. Plast, plomberingar. Lord of mercy. Men jättegullig förpackning i alla fall, kolla. Nej. Oj, ah, det är en puder. Då sitter liksom pudret i locket. Det är en sån puderstamp. De här är faktiskt superfina. De har haft de här i sitt ordinarie sortiment vid något tillfälle. De hette nog inte precis så här. Och de är faktiskt jättetrevliga. I like that a lot. Blush, jättefin färg också. Lite så här, lite som utsidan. Lite mavig rosa liksom. Det gillar vi. Sen har vi en fullstorlek Brow Wish Fiber Mascara. Fullstorlek mascara. Och jag antar bara att den är svart. Nej, för fan. Brow Wish. Nu ljuger jag ju så det... Det är ju ingen mascara, det är ju såklart en brun gelé. Ah, det här är en genomskinlig brun gelé med lite fiber i sig. Den här tror jag att jag kommer gilla. Den var liksom i mitt huvud som makes it no sense att det var en brun gelé, bara för att den var så stor, att det var en vanlig mascara. Men såklart så är det ju en mascara för brynen. Den här måste vi testa i en sån här testa smink från adventskalendrarna. Det vill jag bara säga. Älskar också att det är fullstorlek, och det var ju precis det jag pratade om, att det visste vi ju att det skulle bli. Sen har vi en Mistletoe Kiss lipgloss i den här super, ah, min arm knakade när jag tog fram den. I den här jättesöta typ peach skimriga färgen. That I really like, den heter Mistle. Åh, jag vill typ testa den. Men det går inte att testa över ett rätt läppstift, hörni. Det är ingen ordning på mig. Superfint läppglans i alla fall. Ska vi se här. Ska vi kanske upp den här också? Oh. Jag spoiler för mig själv duktigt nu, men jag kan ju inte låta bli. Nu ska vi se. Jag kan bara slita upp de här. De är välpaketerade, ska jag säga. Jag blandar lite mellan påsarna. Sen har vi Roll Doll Roll On Highlighter Powder. Som ni ser så är det här inte en flytande produkt. Det här är ett puderprodukt som är en highlighter. Jag måste. Gud, jag bara bryter allt nu. Jag brukar aldrig bryta något i kalendern för att kunna skänka det nu. Bara, okej, kolla. Jävlar. Oj, jag hade så mycket härligt redan. Gud, jag måste typ, ska jag göra en liten kortformat med sminket ifrån den här kalendern kanske? Du vet så här, både här på YouTube men också såklart typ Instagram eller TikTok eller så. När vi testar sminket, jag kanske måste det ärligt talat. Vi har, den här var jättefin, kolla bara min hand. Men hur som helst, det här nästa produkt är Makeup Meccas Dream Volume Mascara. Och, ska jag bryta en till? Åh, jag kan inte låta bli. Oh, vilken speciell wand, eller?
Jättekul, okej. Jag älskar mascara, jag kan inte säga ett dritt om dem innan jag har testat dem såklart. Kan man det om något? Nej, det kan man inte. Men, jätteroligt. Dream Volume Mascara, jag gillar volymmascara generellt. Nu ska vi ta en utav paletterna för jag kan inte hålla mig mer. För det är två. Första paletten är i den rosa förpackningen. Nej, det är kanske inte en palett till. Eller är det? Det är något mer där i. Det är så mycket som händer nu. Det här är i alla fall Wishlist Eyeshadow Palette. Jag kan inte ens öppna den för den är plomberad. I en neutral uppställning. Det är brunt och det är beige. Och det är jättefina skimmer. Den här längst ner som ser lite så här brons. Jag vet fan vad man ska kalla det. Men den ser jäkligt fin ut måste jag säga. Rosa. En palett. Vi har också Makeup Meccas Magic Match Color Changing Lip Balm. Jag bryter allt nu. Om inte ni måste lämna en kommentar här nere för att ni bara, åh snälla Margareta, vi vill se en Makeup Mecca testa video. För att nu är det ju kört. Du vet, jag är så intrigued så jag kan inte kunna låta bli. Jag får inte heller bort. Åh, jag kom på att jag har ett verktyg här. Vad använder jag naglarna? Om Anna, min nageltjej, ser de här videorna, nej det gör du inte. Jag använder inte mina naglar som verktyg, förstår du väl? Jag får inte upp den här ändå. Nej, jag ger upp. Nej, jag ger inte upp. Jag är inte en quitter. Oj! Va? Den är grön. Luktar ingenting. Men den här grön, undrar om den här är color changing. Eller det är det ju, men jag undrar vilken, om det blir rosa eller? Okej, okay, I'm very intrigued. Very intrigued. Vi ska bara se vad som är under. Jo, det är en palett till. No worries. Men vi har också här i botten. Get ready with me. Primer sheet mask. Fragrance och alcohol free. Och den här är fokus på niacinamid. Det här är alltså en sheet mask som du kan ha innan du sminkar dig. Den andra sheet masken är Get Unready With Me. Och det här är en moisturizing sheet mask. Som även den är fragrance och alcohol free. Och den är då fokus på hyaluronic acid. Jättegulliga. Här har ju verkligen Makeup Mecca. För det första ska det vara en stor eloge för att allt är kostar med den här kalendern. Du vet, man har tagit sig tiden att välja färger och ett tema och matchande produkter mot varandra. Och de har verkligen gjort de här till kalendrarna, vilket jag tycker är... Det är så imponerande, för det är så få människor, eller för människor, så få företag som gör det. Jättegulliga små shitmasks. Vi tar pennorna här. Vi har fått en styck waterproof stay lip liner i Passion. Hörde jag ett litet skäl från min lilla barn. Det sitter en hund på soffan bakom mig och vill ha min uppmärksamhet för att klockan är sent. Men gumman är upptagen med öppna adventskalendrar, det är vad det är. Det här är i alla fall deras waterproof lip liner, så de här är jättefina. Och det här är då i färgen Passion som är en liten brunare ton. Sen har vi också en liten kajalpenna och det är deras waterproof smooth eyeliner pen i metallic brown. Jag älskar mig själv en... brun kajalpenna och jag tycker att det är väldigt trevligt när det är lite metallic, för då kan man ha dem liksom som en, ja men det blir verkligen en hel look av dem liksom. Very nice. Ska vi ta paletten sist eller? Leave the suspense. Vi har ett Mary och Matte Translucent Setting Powder, ett pressat setting powder helt enkelt som ska funka för alla gissar jag, eftersom det är translucent. Och deras setting powder vanliga i puder eller i pressat format är jättetrevliga. Så förhoppningsvis är det samma som vi har fått tidigare. Och i så fall, då är jag nöjd. Translucent set. Jag älskar ändå att de ändå tar sig tiden också. Du vet att döpa dem till lite så julgrejer liksom. Mary and Matt, ja, jag gillar det. Jag tycker det är gulligt måste jag säga. Sen har vi något som är väldigt inplastat. Den här var de så här, du ska inte läcka på något. Gumman, du ska inte läcka på någonting. Det här är Glow Star Liquid Blush Lighter. Och det är en highlighter och blush i ett. Ja, du ska testas. Det här är, oj. Det här är väldigt speciellt för att vara mig. Herregud, ni kommer ju tänka, hon har ju blivit galen idag. Oj, oj, oj. Oj! Vilken highlighter och eller blush i samma. Här snackar vi rosigt highlighter alltså. Den där lär ju vara fin på kinderna. Måste testa den. Ni, ja, det är bäst för er att ni vill se det här. Annars så gråter jag. Nej det gör jag inte. Jag gör det ändå. Det är så vi jobbar här. Sen har vi ett My Favorite Creamy Lipstick i färgen. Oklart. Färgen är väldigt beige. Här har vi beige
Mecca sa, det blir inget rött läppstift till er. Och den här färgen tillsammans med den här läpppennan kommer bli den här dödliga beigebruna 90-talslucken som alla älskar just nu. Och den ser jättefin ut. Generellt tycker jag att Makeup Mecca har ju otrolig kvalitet på det mesta av sitt smink, men framförallt på läppprodukter. De är så himla duktiga på det. Kul! Och som sagt, det går ju undan här när det inte är några luckor öppna. Men man kan göra lite som hon vill liksom. Men det är väldigt mycket skräp här. Plast. Vi har, alltså det här måste, tänk om det här inte är en ögonskuggspalett. Det här kanske inte är det. Vad skulle det vara annars då? Tänk vad, nej, det här kanske är en spegel. Oh my goodness. Jag trodde verkligen att det här var en ögonskuggspalett. Jag vet inte om jag är besviken eller vill ni se er själva? Vänta. Där är ni. Hejo. Jag vet inte om jag ska bli besviken eller om det var bara jag, du vet. Alltså egentligen är jag nog inte besviken. Jag var nog bara så jävla inställd på att det här var en ögonskuggspalett till. Men det här är ju sjukt smidigt. Då kan man ju då ställa den här framför sig. Ja, vad bra. Åh. Mitt läppstift har runnit ut lite grann. Jävligt snyggt med rött tycker jag. Mm. Det var inte det vi pratade om, Margareta. Men en spegel alltså. Och det var det som var i Makeup Meccas adventskalender. Det enda som jag känner, jag tycker att det här är en jättebra adventskalender. Man får inte glömma bort hur sjukt billig den här är. Och den är länkad och allting nedanför, så vi kan titta på alla priser och värde och hit och dit. Men jag tycker att det är riktigt välbalanserad. Det är en del accessoarer, inga sjuka mängder. Vi har allt i full storlek. Vi har mest smink, någon så här sheetmask liknande grej. Det här tycker jag är en väldigt rolig grej som jag tror att väldigt, väldigt många tycker om, med lilla spegeln. Och jag tycker att det är en trevlig mix. Den enda produkten jag skulle byta ut är bronsen. Jag tror att det är personlig preferens. Många av er älskar att få bronsen. Och personligen hade jag gärna sett lite mer verktyg. Den här penseln ser ju sjukt trevlig ut. Den kommer funka både till highlighter eller som att blända ögonskugga. Men jag älskar verkligen Makeup Meccas verktyg, så därför hade jag gärna sett några fler. Men utöver det är en sjukt fin kalender. Och precis som tidigare år har jag mycket, mycket, det är mycket svårt att tro att någon kalender i den här prisklassen har så här mycket smink. Och den här kommer funka både för yngre generationer, men också definitivt min generation och betydligt äldre. För att det finns någonting som passar de flesta här i. Och jag är extra taggad på den här flytande blushet, och ögonskyddspaletten ser superfin ut. Så det här tycker jag är en kanon adventskalender. Och jag är så glad och tacksam att Makeup Mecca ville köpa sin plats. Alltså jag älskar ju Makeup Mecca och har ju liksom gjort content med dem ända sedan de kom till Sverige. Och de bara fortsätter att imponera på mig. So that makes me happy. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att tävla om ert eget exemplar givetvis nere i mitt kommentarsfält. Och allting står i beskrivningen som ni behöver att veta. Bra, är vi överens? Tack för idag och så hörs vi igen i min nästa kalendervideo. Hejdå!